Kolla, vet du, man har gått och gängat sig med en kärring som bor i kvarteret. Ja, grattis. Är det därför att så fina kläder på dig? Man gifter sig bara en gång per år, vet du. Och gäller att checka det snyggaste de har på myrorna. Och då blir det här. I can jive, I can jive, yeah! I can jive, I can... I... Oh, brudar, tjena. Det är så att jag och tjejerna, vi tänkte ha lite middag. Svinhungrig, svinhungrig, svinhungrig. Den jävla trappen, du sög musten nu. Och du kan vara lugn, va? Allsångshäftet ligger i fickan. Här, fram med brännvin nu så kan vi börja köra lite. Det blir någon jävla frälsningsarmé här, eller? Nej. Tjena kexet. Alltså. Jaha, Lennart! Ja. Du kanske vill att jag ska kalla dig Lelle! Nej. Va? Du, Lennart, är inte du som är chef med den här kåken här då? Va, vadå? Ja, du, den här jävla trappjäveln här, vad har hänt med den då? Det är skandal! Nej, men vänta nu! Skandal! Nej, men, vi ska väl inte börja prata om trappor och ansvar och sånt nu? Nu äter vi istället. Skandal. Titta här. Nej, så det där är min, sörru du. Det där är min. Oj, vin. Ja. Vin. Och Lambrusco också. Ja, det är min favorit. Min med. Billigast på bolaget. Ja. Ja, du vet, jag bara letar en tionde vin och tint. Och så ligger de där i vassen och figurerar. Ja. Åh, du, den gick in som pitten i Greta, va? Du kan inte sitta och äta med händerna och prata sprit. Vi håller på att smöra för Maggan och Lennart, du. Kolla en gura! Nu kan vi köra lite gitarr. Kom till allsångarna. Ska vi köra några? Pigan och satt på knä med lurven och fixa. Kom nu! Om inte vi betalar hyran blir vi vräkta. Fan har gjort på den här skala morötterna här. Det är på skita gitarrkomp. Kom nu, förstår du inte allvaret? Nu tycker jag. Nu tar vi lite långt. Då går vi ut och käkar. Sen ska nog ta stämman, den här jäveln. Nej, du står inte ut längre. Nej, inte jag heller. Vad är brännvinet? Släpp det, Lena. Nej, men det här är förfärligt. Ja, du, det är dina torrläggningar. På backa kan du väl ta fram, va? Med stark. Jag vill ha bira, bärs! Bira, bärs! Bira, bärs! Jag vill göra av godo! Va?